Det här måste vara den största rättsskandalen i modern tid. Det här är historien om sexbarnsmamman som var både duktig i skolan och senare en framgångsrik företagare. Men det är också historien om en kvinna som pekas ut som kall, beräknande och manipulativ. Och mig skrev hon, hon är en narcissist, hon är antisocial. Gör du? Inifrån kvinnofängelset här i Ystad berättar Johanna Möller om sin uppväxt i Eskilstuna, om livet bakom murarna och om den resningsansökan som snart ska lämnas in till Högsta domstolen. Hon har huggit ihjäl sin make med en yxa. Hon ska få anställas till start. Alltså, det är sjukt det här, fattar ni?